Hej Anna, vad är det här för bil du kör? Det är en bränslecellsbil som man tankar med vätgas. Man tankar den på 3 minuter och den har en räckvidd på ungefär 50 mil. Just den här är en Mercedes B-klass F-cell. Och det fina med den här bilen är att det kommer bara vattenånga ur avgasröret.